Thomas Arens har forskat och samarbetat med Sveriges mest framgångsrika tillväxtföretag i många år. Hans metodik fångar in de faktorer som är viktiga för att klara en lönsam, uthållig och snabb tillväxt. Så här beskriver han ett tillväxtföretag. Ett företag som växer under lång tid, 6, 7, gärna 10, 20 år, med 25% om året och organiskt. Det vill säga att man växer av egen kraft och inte bara köper företag. Om du har en väldigt bra produkt och ett väldigt bra erbjudande och om du inte växer så kommer du bli kopierad. Och då kommer du bli omkörd och nedtrampad. Alltså en organisation som växer snabbt skapar helt andra möjligheter för individer att växa. Det är helt enkelt alldeles förbannat kul att växa fort. Och det är som narkotika. Så folk som har jobbat i snabbväxande företag, de kan inte låta bli. Den viktigaste faktorn är det vi kallar för att skapa tidsmonopol. Därför att om du har lyckats hitta en svordom hos kunden. Har du hittat en svordom hos kunden, någonting kunden verkligen svär över. För svordomen är ofta född av konkurrenterna. Och de vill ju inte se svordomen eftersom det är de som har skapat den. Så om man hittat en svordom så ligger man ofta steget före. Och ligger man steget före så kan man ta bra betalt. Och kan man ta bra betalt så tjänar man pengar och då kan man växa dessutom. Det låter väldigt enkelt. Det är inte fullt så enkelt, men det är ett princip.